Johanni Laro och Johanni Partanen har haft ett kanonår, det får man väl säga, Johanni. Ja, han har utvecklats nog helt otroligt i år faktiskt. Från att vara någonting till att bli en hygglig häst, tycker jag. Vad jag förstår så fick du in hästen som 4-åring, kan det stämma? Nej, på inkörning som 2,5-åring faktiskt. Så jobbar man med hästarna då? Då tänker du ju 2,5-åring, ja, men vad är det här? Ja, ungefär så tänker man. Och det var ingen dyr häst. Men liten tränare får man prova alla och köra in och sen träna på dem. Och ibland funkar det. Men märkte du att ja, det är inte så tokigast det här? Ja, det tog nog rätt så länge innan jag tänkte att det var någonting faktiskt, det ska jag erkänna. Men han har en bra styrka. Ja, han är bara stark, så att jag har kört med fast bomull hela livet, så att det går kanske att rycka denna gång, men han har blivit lugnare som han är nu. Är det så att 2,6 som du har idag är den bästa distansen för honom? Nej, han går nog på 2,1 lika bra i alla fall, för han kan köra lite tuffare tempo och blir snabbare öppningar ofta, så att han går på alla stans. Det såg väldigt odramatiskt ut från sidan. Kan du rapportera om någonting som är värt att veta? Nej, det var väl inget speciellt, men samtidigt så han är en trög häst och kan ju slappna av när han blir själv, så att man vill ju gärna köra en bit. Grattis! Tack så mycket! Johanni Partanen, Spanien.